timmarna på jobbet ska vara timmar av glädje. Kanske inte allesammans, men nästan. Stunderna med arbetskamraterna ska vara stunder av lust. Kanske inte varenda en, men så gott som. Mötena inom projektet ska vara möten av tacksamhet. Kanske inte vart och ett, men nära på. Och min föreläsning om arbetsglädje är en guidning till glädje, lust och tacksamhet. Vi ses framöver.